Klart. Två. Kör. Och då har vi också ett kvallopp igång. Och de utbreda på 3 volter. Där framme galopperar ett Joli Spiro. De kvalar i Monté. Snabbast ut från 40 meters tillägg. 4 Cadier som är en 3-åring. Där bakom 2 BBS Washington. 2-årig hingst efter Uptown Yankee. Lucka ner till 6 Grudeld. Som tävlar över distansen 2200 meter. Här bakom 5 Diesel Adrian, 2-årigt kallblod. Diskvalificerad nummer 1, Joli Spiro, Sofia Adolfsson. Där framme har vi nummer 4, Cadier, som passerar 500 meter på 1.24,2. Längst där framme i täten har vi nummer 4, Cadier, med tränaren Thomas Lund i sulken. 3-åring efter Chocolatier, som strax passerar varvet. Gjorde det på 1.22. Grudel passerar varvet på 1.39. meter på 1.21,8.